Hej bloggen. Oj, vad hörs jag. Nu sitter jag i min dotters rum. Har precis städat här inne. Och blev så glad när posten kom. För att tidningen Nära kom. Och för oss som gillar andlighet så är ju den tidningen fantastisk. Fantastisk, menar jag. Så nu tänkte jag att jag skulle läsa denna. Och sen om vi hittar något bra så delar vi med det till er. Ses på något. Ja, Nära en bra tidning. Om vi gillar andra som jag sa innan. Och i andlig utveckling och personlig utveckling och allt som har innebär att utvecklas som människa. Med nära och kära och djur och allt. För er som är intresserade så rekommenderar jag Nära direkt. Där finns ibland vissa typ övningar man kan göra och sånt. För vi har ju det övernaturliga runt oss var vi än kommer ungefär. Men jag vet inte vad jag ska säga mer. Nu ska jag snart om till barnen. Yes, då har jag något att göra igen. Nej, men jag ska inte störa er vardag. Ha det bra. Hejdå.